Hallå allihop! Idag är det den 14 december. Vi har precis återhämtat oss från 24 timmars streamen. Hoppas ni tyckte om den. Men nu ska vi titta vad som döljer sig bakom lucka nummer 14. Ja, som ni ser så är det alltså en V86-andel. Vi får hoppas att hästarna travar på som utav helvete så att vi vinner något fint. Men vad måste man göra då om man ska ha chans att vinna den här? Ni ska skriva vilken som är er favoritpokersida och ni får gärna motivera varför. Kommentera antingen i kommentarsfältet på Facebook eller Discord-kanalen Julkalendern. Sen lottar vi en vinnare. Deadline 18.00. Lycka till!